Alltså jag har inget stativ här, jag har inget ljus. Jag brukar annars stå precis vid fönstret så det blir så här naturlig ljus. Låt det vara ljus, sa Jesus. Gud, men jag. Hej allesammans! Jag hoppas ni mår jättebra. Det gör inte jag så mycket, jag har lite feber idag igen. Det tar aldrig slut. Vi kör på ändå, tänker jag. Jag har varit så taggad på den här videon och verkligen... men jag tror det här kommer bli... Jag tror det här behövs höras. Tror jag det ska jag prata om idag. Idag tänkte jag prata om någonting som har berört mig på senaste tiden. Jag tänker så här. Det vi säger, det som kommer ut i vår mun och hur vi beter oss bland människor, så uppfattar ju människor oss som person, hur vi är. Vi kan gå på gudstjänster, tro på Jesus, prata med Gud dagligen, absolut. Men det som kommer ut i vår mun och hur vi beter oss, som jag sa, i umgänget, det blir som en världslig bild av oss. Och meningen är ju att vi ska vara lik Kristus. Vi ska inte vara lik världen. Det är ju så från början. Allra första början. Och vi ska ju sträva efter att vara Jesus-likna. Och jag menar Jesu hjärta. Vad tror ni det är fyllt av? Tror ni det är fyllt av hat? Av orenhet? Kanske lite kärlek. Är det därför vi ska gå runt till människor och prata orenhet men ändå vara lite så här lite kärlek i oss? Nej. Vet ni vad? Jag tror inte bara, utan jag vet att hela Jesus är full av kärlek. Bara kärlek. Och det är inte så att Jesus sa att ni ska vara mig, utan ni ska vara lik mig i världen. Och sen är det inte bara andra som påverkas hur vi beter oss och vad vi säger, utan det är ju först och främst oss själva. Vi måste ju börja med oss själva, eller hur? Onda ord. Det står i Matteus 15. Onda ord kommer från ett ont hjärta. Och hjärtat fyllt av kärlek, då kommer det ju kärlek ur vår mun. Så om vi talar orenhet, talar ont, så vet vi att men vårt hjärta är fyllt av orenhet. Och så tänker jag så här att om vi inte lever i andens ljus själva, om vi inte är en förebild för oss själva, då kan vi heller inte vara en förebild för andra människor. Och tala onda ord behöver ju inte betyda bara idiot, vad ful du är idag, vad hemskt du ser ut idag. Bara tala, alltså onda ord liksom. För alltså man kan ju tänka lite att jag vill inte göra någon illa. Men det kan faktiskt komma orenhet ändå på olika sätt, även fast det inte är riktat till någon. Och det kan ju vara, ja men orenhet som jag har sagt flera gånger. Otrohet kan det också vara. Och att man ser på någon med begär. Och som jag sa innan, är ditt hjärta fyllt av kärlek så kommer det komma kärlek ur din mun. Så vi får ju välja själva vad vi vill fylla vårt hjärta med. Och det är rätt så häftigt ändå att vi får välja det själva. Men om vi vill ha ditt hjärta fyllt av ondska, ja. Sure. Då kommer det komma onda ord ur din mun och tankar. Verkligen. Så här står det. I Matteus 10-11. Sedan kallade han till sig folket och sa till dem: lyssna och förstå. Det som går in i munnen gör inte människan oren. För det som kommer in i oss, alltså det vi hör och lyssnar, det kan ju vi bara putsa väck eller så bara plup, alltså inte ta till oss det. Och sen står det så här: det är det som kommer ut ur munnen som gör henne oren. I vers 17 lite längre ner så står det: inse ni inte att allt som går in i munnen hamnar i magen och kommer ut på avträdet. Alltså det kan man ju bara ta väck i ondskans hav. Men det som kommer gå ut ur munnen kommer från hjärtat. Och det gör människan oren.
För från hjärtat kommer onda tankar, mord, äktenskapsbrott, sexuell omoral, stöld, falskt vittnesbörd och hädelser. Sådant gör människan oren. Och jag kände lite så här: hallå, det är dags nu. Meningen är att vi ska vara andens ljus för världen. Vi ska vara Jesuslikna. För att det är Gud som har valt ut oss för världen. Så varför inte fylla vårt hjärta med kärlek, leva i andens ljus. Och sen så kan vi ta sig en liten funderare och tänka att är du beredd på att möta Jesus och låta dig bli renad av honom? För det står i Uppenbarelseboken 3:20. Se, jag står vid dörren och knackar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Och jag blir lite såhär, kom igen nu, vi är kristna, vi är... Det är dags nu att gå ut till människor och sprida Guds kärlek. Jag tänker att detta är en liten sammanfattning av det hela. Efesierbrevet 5, vers 8-10. Tidigare var ni mörker, men nu är ni ljus i Herren. Lev då som ljusets barn. För ljusets frukt består i allt vad godhet, rättfärdighet och sanning heter. Jag tackar för att ni har kollat idag och lyssnat. Så får ni ha det så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Action!